Och hallå och välkomna till Dave. Nu misslyckades du det, Trasa. Ja, det gjorde jag, det var väldigt pinsamt. Men vad tror du? Det är du började ju inte förut. Nej, jag kände att nu när det blir sommar så... Ja, det är ju väl i princip sommar nu när det är så varmt och härligt. Då ska det vara glatt och härligt. Man ska pira innan man går ut och plunder. Och jag tänkte att det var alldeles för mycket seriöst med Crusader Kings och allt det där. Och höll på med det. Nu ska det vara ordentliga spel här. Game Dev Tycoon. Det kommer ihåg där om ni minns att det gick ju i konkurs för mig för att ekonomin gick så dåligt. Egentligen var det jag som tog alla pengar och köpte mjödfört och låg avdäckad bakom skrivbordet. Då. Men ni behöver ju inte säga någonting till de anställda. Men jag tänkte, nu ska jag ge er en chans till. Jag ska göra världens bästa vikingföretag. För ni har ju bara sett hur det är att vara en viking nu. Jag vill ju faktiskt att ni ska uppleva att vara en viking. Så jag tänker att jag gör ett spel så ni kan få uppleva det. Visst är det fantastiskt. Och så ska jag använda alla pengar för mjöd. Men jag har pratat med min mjödcoach som säger att jag måste dra ner på min mjöddrickning med ungefär 500 miljoner liter per timme. Till 900 miljoner liter per timme. Men det är ju en ökning trasan. Ja, men det behöver inte de veta. Jag har också installerat en mod. Jag vet inte riktigt om det kommer fungera, men det kommer göra att det blir lite mer, ännu mer grejer än sist gång. Och det är ju alltid härligt när det blir lite mer, eller vad säger ni? Käften tror jag sen ett spel. Och vad ska du ha dräng eller jag sätter yxa i den? Företagsnamen, ja men det är ju Mjöd AB. Mjöd aktiebolag. Jag är ganska stolt över det faktiskt. Player name, ja jag är en riktig player. Du skriver tras. Jävel. En trasan, varför kallar du dig jävel? För att jag annars får ni dräng vad ni säger mot mig. Du var en riktig jävel. Ja, precis. Ser om vi kan till med öka längden. Det kommer ju ta väldigt lång tid med mig att komma ut i mitt garage här. Ni ser, jag sitter där med en fin Mustang AB. Ja, men det är ingen Mustang. Men visst, då sluta hack ner på mig. Nu har till och med gjort att du kan vara fler karaktärer. Det vill säga exakt samma som vanligt. Jag tyckte om den här så han blir bra. Svart hår och allting. Grön tröja! Polyester! Randig tröja! Nu ser han ut som en riktigt... välutbildad vikingproducent. Ja, det tycker vi om, det kör vi på. Unlock hints. Jag vill inte ha hints. Since you have played this game before, you have chosen to use all previous gain hints in this game. Nej. Vi börjar om flash från början. Vi tar den här, för det var den jag failade med förra gången. Titt, vilken fin bil jag har där. Okej, okay. Kanske dags att faktiskt börja någonting. Vi ska skapa ett spel. Vad ska det heta? Det ska heta... Nu kommer jag ihåg det. Samma problem det alltid var att göra spel. Men det här ska ju heta Vikingskolan. För ni måste lära er och faktiskt... ni måste börja från grunden om ni ska lära er att vara viking. Och då tänkte jag att vikingskolan blir perfekt. Vad ska det vara? Rugby, chess, hunting. Hunting ska det vara! Ni ska lära er att jaga folk. Det är bra. Det ska vara... Hunting Adventure. Det ska vara ett äventyr att vara viking. PC. G40. Jag undrar om modsen faktiskt fungerar. För jag kan ha faktiskt förstört den. Men det går alltid att starta senare så det är inget problem. Nästa. Ska det vara text? Eller ska det vara 2D-grafik? Ja, det skulle ju vara väldigt roligt att bara plåga er med och ge er text. Så ni får lära er att läsa. Men en viking behöver inte läsa. Han behöver vara mer än 2D-grafik. Designa spelet nu, din noob. Hur ska vi nu göra det här spelet? Alltså, engine, det som drivs på, det är ju 2D, så det är ju i princip en sträckjobb som springer ut. Men det viktigaste där med det här är inte engine, det är gameplay! Det ska vara så aggressivt och mördsamt! Och så quest och stories, det är ju väldigt viktigt, men det är inte jäkla mycket quest. Du ska bara mörda faktiskt, du ska vara ganska lågt på quest. Det här blir ganska bra faktiskt tror jag. Ungefär såhär, jag är lite sämre på engine. Men inga quest! Det ska inte vara någon quest, du ska bara mörda folk. Det är bra spel det. Nästa fas! Jaha, nu ska vi ha pengar. Det är bra, titta jag hår och poäng. Klir dit på huvud, arbeta innan jag dödar dig, Lars-Erik! Lars-Erik är helt faktiskt börja, ja. Men nu är du tyst innan jag dödar dig. Vilken jävel, på Nintendo. Hur ska det här med Hunting Adventures vara? Dialog, det ska inte vara den dialogen, vi ska bara säga dö din jävel. Men trots att snälla sluta svära, ja, men sluta du svär. Just det, hur passar. Intelligens. Ja, en viking är, alltså, normalt hade jag bara tänkt att du ska ju bara gå och döda folk, så det behövs ju inte mycket artificial intelligence. Men en viking är väldigt intelligent, så du ska vara bött på det. Och så ska det vara stora banor som kan jaga över hela världen och mörda folk. Dialoger behöver du inte. Du behöver inte prata någonting, du ska bara dräpa dem. Skrika Valhalla och sätta yxa i dem, så vill jag ha. Bara fortsatt arbeta, du är redan papperskare full. Vad har du gjort på fritiden?
Jag har en tavla här. Pingpong verkar inte gå så bra för mig, för den är plansch upptejpad. 2D-grafik, basic sound. Världsdesign-grafik. Alltså det ska vara mycket grafik i det 2D. Det ska vara så blodigt så att det spruter ut blod över hela rummet. Och sen när Morin kommer här så undrar vad fan har jag gjort. Och då säger jag, jag har spelat vikingspel. Och sen frågar de varför det ligger massa döda människor i bevrar. Och då säger du för att jag har gått runt och mördat folk. Och sen typ äter ni lunch och så... Hoppas ni att ingen ringer till polis. Ja, sounds. Det är ju väldigt fint att höra en viking skrika att du ska dö. Så det ska vara i bött. Världsdesignen. Ja, det ska ju vara fint. Du ska ha ett mord där. Du ska kunna mörda en där. Du ska kunna mörda en där. Överallt. Bött på allting. Det här är vikinger. Nu är snorade mitt på någonting. Kör på arbete. Celebrity party. Fest. You have almost finished vikingskolan. Maybe you should give a party for the neighborhood to celebrate it, but it will cost some money. Ska vi fira att vi har gjort vikingskolan för hela kvarteret? Däck! Låt mig, nu bjuder vi in Börje och Nisse och Lars-Erik. The party has a massive success. Everybody really impressed by you. Alla, det är bra arbete. De fick hype! 500 spänn, det var ett billigt party. Jag köpte importer. För de är ju för minst, jag får dricka mjöd. Ja, just det, bugs. Bort med dem där. Ja! Nu säljer vi spelet hype. Jag kan byta namn efteråt! New combo! Okej, det var inte great combo. Det var det visst. Engine, titt, vad bra jag blir på allting. Jag är ju fantastisk. Trasjävel, du är ju på väg att levla. Nu släpper vi spelet så kan jag faktiskt laga den här bilen. Eller vem behöver bil när du kan göra spel? Spel, det är review. Review. The first reviews from our newly released game Vikingskolan! Du måste ta in när du säger skolan också, för annars får du inte samma känsla av att mörda folk systematiskt. Ja men trots att nu låter du som en ond diktator 1945. Ja men det behöver du inte säga till någon. Jag är en ond diktator 2014. Vikingpartiet 2014, det får ni rösta på. Vad får jag för poäng? Jag kom tvåa! Vadå bimmeter? Har du inte alls sett en vikingskola förut eller? En disaster! Jag ska ju dräpa dig inför med gamer. Wait, du! Det bästa är att ettan står för nummer ett av allting. Disappointing! Har de aldrig varit med om Mikael? Det här är sån där antivikingar som gör de här meterna. Jag ska till ämnes med det här. Men jag fick en 3 av game här, så jag tycker jag lite bättre om. Titta, de hatar mig. Jag ska visa dem, ja! Du är för helt enkelt. Sluta sitta på datorn. Nu måste lära dig mer det sjukt. Nu måste vi leta upp vart de bor. Nu får du fixa den här bilen. Nu ska vi köra igenom väggen och börja det sönder deras datorer. Finns det datorer på den tiden? Nej, bara du sitter och ritar på en vägg. Det gick inte ens ihop, men jag tänker inte ens ifrågasätta mig själv. Mjöd AP, a newcomer in the game industry, has just released the first game, Vikingskolan. The game got generally low scores from reviews, but with a bit of experience, we are sure that he will see better games from Mjöd Aktiebolag in the future. Dålig poäng. Ficklampen, det var ingen ficklampa. De överlevde nog. First week att säga, jag sålde 817 stycken först. Jag fick i alla fall pengar jag gjorde från partiet. Vi måste göra ett nytt spel direkt. Vi kan researcha. Generate game report. Det vill jag faktiskt göra. Kolla vad som gick dåligt med det här. Flashback, varför hatar du mitt spel? Fuck you. Dra åt helvete, leta upp det. Our post release analysis blah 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 of Viking School is complete and we have got the following result. Hunting and adventure is a good combination. World design seems to be very important for this game. Jag drog i butt på det där. Ja, vi får helt enkelt mörda dem. Ska vi researcha någonting nu? Jag har ju närmare 38,000. Custom game engine, nej. Vi behöver ett nytt topic här. Vi kan inte hålla på med karate point and click life. Life, det blir perfekt. Research life, din idiot. Game reports are a great way to gain more research point and new insight. It pays off to generate a report for each game you release. Now that you've completed your first game report, it's a good idea to look at the research menu to open the Ja, men jag har ju nyss gjort det. Ska jag behöva bränna ner det här? Nu ska vi göra. För nu har vi gjort vikingskolan. Nu ska vi göra vikingliv. Ja, men trots att du är besatt av vikingar. Nej, det är inte jag som är besatt av vikingar. Det är ni tvingar mig att göra det. Ja, men det är ju inte så trots att. Ja, men tyst nu. Du är schizofren. Ja, men ge dig nu. Nu är det ingen roligt längre. Oh god, jag tror att jag börjar bli schizofren. Det är ju inte nöttigt för mig. Oh ja, jag älskar dig. Jag blir helt hypad. Ja, du har...
You have successfully researched a new topic, life. Jag har nu upptäckt ett liv. Det kan vara bra det när jag ens bor i ett garage hos mina föräldrar när jag är 35. Jag vet inte, men det låter som en idé. Gör nytt spel. Vänta. Ja, det är bra. Vikinglivet. Så där då. Oj. Vilken nya ståfilm du tror så. Life! Vad ska mitt liv vara? Det ska vara ett RPG eller ska det vara ett strategi? Hela mitt liv är ju ett strategi egentligen. Det är ju fantastiskt, vet du. Jag använder all min hjärnkraft för att kunna överkomma dagens sysslor. Som att diska, tvätta och städa. Det är väldigt hemskt för en viking och ansträngande. Jag säger att jag har överkommit min mänskliga utveckling. Väldigt stort tack för det här. Men det ska vara Life Simulator. För vi ska ju visa hur livet är. Vi gör på PC för det kostar ju ingenting här. Det är billigare på PC, så vi köper på PC. Det är en PC Master Race. 2D-grafik. Ja, här ska vi visa vad vikingar går. Skriv in Nobin och slänger dig. Okej, nu får vi faktiskt använda våra hjärnor mycket mer. Det är livssimulation. Gameplay är väldigt viktigt, men engine är jätteviktigt för en simulation. Det ska liksom kunna känna hur du slår den där saxen i ansiktet. Så det kommer alltså ut en näve i skärmen och drömmer till dig. Då får du veta att det är bra. Men gameplay, vi satt där ner lite på det. Det viktigaste är att du känner att du får en riktig käftsmäll. Quest står sig ingen. Nej, det finns inga quest. Du ska bara slå ner folk. Det är ingen. Det är så du lever som viking. Du slår ner folk och plundrar. Vikingskola is now off the market. It sold 2,931 units, generating 20,000 in sales. 20 000 för ett spel. But hey, we think differently. Grapple. Today, Grapple, a new hardware manufacturer, have announced a brand new computer called the Grappingtos. The Grappingtos comes with a new advanced operation system called Grasp OS. Even though the new platform is a bit expensive, you get value for your money. Grapple said that the Grappingtos will become available in the coming month. Vänta, Trasen, du kan faktiskt läsa engelska utan att bli problem. Jag är själv förvånad. Okej, livssimulation här. Jag kommer inte säga någonting för jag kommer bara slöja i Airpark. Level design, ja, du måste liksom... Ungefär samma som förrgår. Du måste ju se liksom allting. Det ska vara så detaljerat. Det ska ligga en vikingöxa i varje ro. Du liksom, du ramlar, du slår huvud gaver på bordet. Det ramlar ut en vikingöxa. Du snubblar på ett bananskal. Bananskal var egentligen en vikingöxa och landar i dig. Du går ut. Hela världen är en vikingöxa. Du har vikingöxa överallt så du kan bara mörda. Du har artificial intelligence. Och du måste ju kunna se. Du måste ju ha spänning när du jagar ner för att slå ner den. Så de måste ju faktiskt kunna springa mer än in i en vägg. De ska ju springa in i en yxa, inte i en vägg. Det är väldigt viktigt, det lägger mycket pengar på. Dialoger, vi ska bara slöja dem. Trossan, du låter som en psykopat. Ja. Jag vill inte diskutera det ännu längre. Maxa grafik, world design. Det är en simulation, så världen är inte så viktigt egentligen. För det ska bara vara ett fyrkantigt rum där jag mördar folk och fullt med vikingöxer. Så world design. Nej, det är inte så viktigt. Det är fyrkantigt rum jag står med för. Då blir det mycket enklare. Då kan du mörda mycket folk mycket snabbare. Grafiken är det. Samma som förut, det ska vara blodigt och ljud. Det ska liksom, din öron ska liksom få en kniv i sig när du lyssnar på. Du kan liksom ligga på backen och få ha en anfall. Det här är ju perfekt. Trossen. Hur kan du vara så fantastisk? Ja, jag vet inte. Arbetet i ginger. Han är ju inte ginger, vad säger jag? Men innerst inne är det en ginger, du vet du. Lars-Erik, Börje Åkesson. Åke Bruse. Vänta, vad har hänt med mina pengar? Jag märkte inte. Your bank account is in the red. Thankfully, your bank has enabled you to overdraw your account by 50,000. Be careful if your account balance is too low. 50,000 will go every backup. Ah, gud, jag lånar pengar. Sälj spelet, vi har inte tid. Jag märkte inte ens det där. Nytt rekord, new combo. New topic. Har jag blivit något bättre på någonting här? Jag har blivit bättre på allting. Jag tror att jag blivit bättre i livet. Sorry. Vi väntar tills det kommer ut reviews på det här spelet. Det ska vi komma nu. Nu ska vi se vad folk säger om det här spelet. Får jag en etta nu så blotar jag dig. En sjua! Enjoyable! Jag behöver inte mörda er! Ja, du kan spendera mer tid och dricka mjöd. Beautiful! Ja, jag vet. Det var ju bara därför jag la in en bild på mig själv där. Shows potential är det bästa spel som någonsin gjorts i hela världshistorien. Du, jag varnar dig. Fan, ett stöd. Jag ska leta vart du bor, vet du. Jag litade på dig.
Okej, jag kan inte börja ett spel förrän de blir färdiga med. Recent market study suggests that Godor G46 is steadily outselling the competition in this section. Cause they prefer the low price, generally available and flexible hardware. Ja, men det kommer inte bli någonting av den, så jag bryr mig inte. I know, report, vi ska söka, för vi har inte riktigt råd, vi måste vänta sälja. Titta vad den säljer, det är ju 10 gånger så mycket. Vikinglivet var så fantastiskt att du har 12 fans, bara 12. Jag tänkte att Alice hela Sverige skulle bli fantastisk över här. Titta vad vikinglivet säljer, jag blir ju rik. rapporter från vikinglivet. Life and simulation is a great combination. Dialogue seems to be not quite so important for this kind of game. Platform genre match simulation PC great. Men det var ju ett perfekt spel. Vi är ju fantastiska. Nu kan vi researcha mer här. Vi behöver ingen game engine. Vi behöver pengar först. Point click. Ser ni vad jag ser? Ni ser ni det va? Det finns vikingar. Alltså jag bröt ju av mitt eget finger för att jag blev så glad. Nej, jag kan inte spela det. Ja, jag får bryta tillbaka. Nej. Vikinglivet has achieved a company sales record with over 5,000 units sold. This is an important milestone for the history of Mjöd Aktiebolag. För du har så roligt med Mjöd Aktiebolag. Ja, jag ska göra tv-reklam. Det här blir ju perfekt. Jag håller med. Ska vi slägga lite tv-reklam? Jag ska nog klippa in en bild där. Ni glömde ju det här trasan. Det är så låt här framtiden trasigt dörker klippa in det. Jag bara skämtar. Nej, visst då. Jag ska inte bråka med mig själv. Ja, vikingar. Egentligen ska vi ta ett miljardtals. Det ska inte gå att researcha vikingar, för de är så fantastiska och invecklade så du kan inte förstå dem. Men själv, jag var ju själv viking, så jag visste ju. Jag bara låtsade till researcha, men jag var ju egentligen viking. Nej, han gjorde egentligen ingenting. Han bara stod och slog på tangentbordet medan jag la fram papper om vad viking egentligen var. Det var papper om mig. Nu gör vi ett spel. Åh, god. Det ska bara heta viking! Åh, god, vad ska det vara? Vikings, adventure, äventyr. Du ska åka båt över hela Sverige. Simulation, okej, visst. Åh, god, ja, 2D-grafik, kom igen. Grapple. Today the new game platform Grappintosh by Grapple has been released. Ja, Grapple. Kan du ha någonting med Apple att göra? Nej, det är copyright. Äventyr. Okej, nu får vi tänka. Engine är inte så riktigt viktigt. Det mesta blir ju bara åka en båt. Gameplay, det är väldigt viktigt. Nu ska du åka över till England och tända hjälp på allting som kan brinna. Quest and stories, det kommer ju behövas lite. Men jag tror gameplay är det viktigaste det här faktiskt. Quest and story kan vi dra upp lite. Du ska vara mörd. Du kan välja ifall du vill mörda dig. Ja, ungefär så. Kom igen, du vet vad du måste göra. Vadå bugs? Det finns inga bugger i vikingar! Okej. Äventyr, dialoger, nu måste du faktiskt vara där. För nu måste vi berätta för England hur överlägsen vi är. Och då krävs det mycket dialoger, för de förstår inte vårt fantastiska sommar också. Fullt med dialoger. Det här kan vi dra ner med, det är engelsmän, de förstår ju ingenting. Lab design, vi ska ju faktiskt åka över havet, så vi drar ner det ännu mer, så vi får ännu mer för lab design. Så där tror jag att det blir faktiskt väldigt bra. Och ja, vikingen, nu skriver han ner. Vikingen är fantastiska. 30,000, jag känner att det är 100,000, men jag är ju rik. According to rumors, the Japanese company Nintendo is planning to launch its very own home gaming console. Nintendo is known for widely successful arcade game Dinky King. Kang. Kung. Ja. Donkey Kong. Hopp. De har inte en chans. Jag kommer Donkey Kong här, vet du. Jag dägger ju ner, vet du. Han har ingen chans mycket. Jag tar den där gröna. Jag tar den lilla gröna skruvmejsen där, slänger. Ja, jag har redan sett det. Ja, plus betyder bra och minus betyder dåligt. Vem kunde ha listat ut det? Ja, men han är ju ingen riktig viking, så jag kan inte förstå här. De säger att world design är bra. Då kör vi bättre på world design. Dra ner grafiken. England är fult. Det är inte lika vackert som hem i vikingland. Sounds, vi har väl lite högre grafik. Så jag vill bara att world design ska vara bra. För de säger att det är bra. Ja, för det är ju tekniskt sett. Havet, för hela världen kommer bara vara havet, och havet är vackert för vikingar. Jag kommer gå båt, jag ska fiska, men jag fiskar inte med fiskespärsligen. En vikingöxa som jag vinner ett snöre upp, så drar jag upp Atlantis och så slår jag ner dem och frågar fiskarna. Ja. Slå ner så mycket folk. New combo, new topic. Blir jag bättre på dig? Ja, jag är bättre på att göra gameplay. Åh, jag nästan gått upp i livet. Ja, titta vad nöjd att sitta där en Lars Börje Åkesson. Reviews för viking kom in. Kom igen, jag måste dräpa dig.
lite sämre för dig. Då ser det bra i alla fall. Det är det viktigaste. Du gör det mig. Han gillar det. Det är ju fantastiskt. Vad så kommer du med? Jag ser inte Game Hero. Du ska alltid hålla på. Jag hatar Game Hero. Den går vad du är bättre. Det var ganska dåligt. Game Hero. Kom ihåg det nu. Lars-Åke Börjesson, Pers Brandt, Mona Sahlin. Nu skriver du ner Game Hero här. Hon ska vinna och bli besöka. Hur mycket får jag sålt ens? Oj, hur många fans har jag? Jag har 74 fans. Oj, jag har pengar. Kan vi göra kanske en game engine? Jag vet inte. Det viktigaste. Vi måste vi förstå vad vi gjorde fel här. Hi there. I've just finished Vikings and I am impressed by your talent. Ja, jag vet, jag är en väldigt talang. Ni behöver inte säga det. Ni ska bara förmedla så att alla andra också tycker det. In the contracting business, and we could use skills like yours. If you are even short on cash, just let me know. You know I will see if you have some work for you, Jason. Oh, jag kan få arbete. Du har en liten viking, det är ju självklart det. Jag ligger lite under 100, det är ju fantastiskt. Nu ska vi se vad vi säger om rapporten. Vikings Adventure is okej, det är fantastiskt. Det var ett vikingäventyr över havet. Sound seems to be not very important for this type of game. Jag tror att jag drog ner på det. Adventure PC great. Intressant. Ska vi researcha lite mer här nu eller? Nej, vi ska inte göra ett spel, vi ska researcha. Jag såg fel. Jag vill göra ett, men jag har inte ens points där. Vi researcher en ny topic. Ghost point and click, sci-fi, karate. Jag tycker vi söker på spöken. Vikingspöken? Ja. Eller nej. Jag tänker ett spel. Du går in i ett hemsökt hus för att du hört att det finns en otrolig mjödsamling. Han har ingen vinkällare. Han är mjödkällare. Och du går in dit. Och det är hemsökt av Leif G.V. Persson. Ja, Leif G.V. Persson. Det blir pek. Leif G.V. Persson. Develop game. G.V.s. Ja, GV slott. GV hus. Allting måste vara stor. Ja, GV hus vet du. Leif GV Persson, han har blivit ett spöke då. Han blev så bra detektiv så han blev ett spöke. Oh god. Ghost Adventure Action RPG Simulator. Nej, tror jag inte. Det är ett action där. Leif GV Persson är polis och du kommer skjuta och skriker om det. Det här ser väldigt intressant ut. We think differently. Alltså, jag undrar att licens, nej, usch, och det kostar ju mer än alltihop. Men du tjänar ganska mycket pengar på det. Ska vi ta PC Master Race? Ja, det gör vi. PC Master Race. 2D-grafik. Kör. Ja, okej. Okay. Det är action. Gameplay är viktigt. Quest and story. Ja, det är engine. Det är mycket spöken. GV är väldigt detaljerad. Du måste få till hans ansikte så att du kan se hans skönhet, vet du. Story, så det är ju action. Då det är ju en ganska story action. Dra ner engine, det här är viktigt. Vi måste ju prata om hur GV Persson kom på att mjöd var så fantastiskt. Vi borde ha haft vinprovarbängs från TV4 imorgon. Tror du att vi kan hyra in han? Det hade varit fantastiskt. Du, skriv ner att du ska hyra in den, det är bra. Ska jag hyra in vinprovarbängt? Mjödprovarbängt. Ja! Och dialoger, alltså Leif G.V. Persson, det är ju inte så mycket dialoger. Han liksom bara flötter på sin glasögon, flåser en halvtimme och säger ett par ord som inte jag förstår. Så dialoger sänker vi till hälften. Level design, det är inte heller så viktigt. The intelligence är viktigt. Vi måste ju citera att Leif G.V. Persson heter i sin egen mjödkällare. Det är ju väldigt komplext. Det är som en labyrint med alla fantastiska mjödsorter, vet du. Vi har ju 3 miljarder år av olika mjödsorter och värde på. Dialoget dock är väldigt viktigt. Vi drar ner. Nej, action. Oh god, dialoger. Dialoger höjer lite. Det här blir bra. Jag litar på Leif G.V. Perssons otroliga fantastiska hus.